it! Jag kommer. Ja, det tog länge. Ja, jag bara kruppar ner mig. Jag bara kruppar mig rakt ner, jävlar. Kommer han? Nej. Åh, vad jag flyger! Åh, jävlar! Där får du också! Nej, det här går ju inte. Nej, inte kattungen, inte kattungen. Låt bli kattungen. Försvara katten med våld.